Han har sagt att han kan ta bort den, så ska han ta bort den. Jag menar allvar. Okej, jag ska döda mig själv. Vill du döda mig själv eller? Ska jag dö? Ska jag dö igen? Kom igen! Kom igen! Ska jag dö? Jag kan inte skripa mig! Jävla skit alltså! Ta bort videon då! Är du så jävla pissljugen? All fitta! All fitta! Gör det nu! Du går ut på livesändningen och gör det nu! Jag vill se dig och ta bort den! Annars jävla får du mig göra! Jag är så jävla uppretad och inte sant! Jag har inte lust att äta mat ens. Tack för att du har stött min mataptit. Jag tar en jävla kokainjävel, Enron! Enronbettens jävlar! Jag tar ingen jävla heroin, har du talat? Han har sagt att han kan ta bort den, så ska han ta bort den. Jag menar allvar.